Dags att börja kika vidare på jQuery. Hur gör vi för att starta igång vår jQuery-resa? Hör och häpna. Första steget är att få tag på jQuery. Så, hur gör vi för att få tag på jQuery då? Det finns några olika sätt jag tänkte vi kan ta och gå igenom dem. Om vi börjar med att surfa till jQuery.com och trycka på den stora knappen, det står download, så är vi på rätt väg. När vi gör det så kommer vi att upptäcka att det finns några olika alternativ att ladda hem. Det finns jQuery, det finns jQuery Mean och det finns jQuery Slim. Vad är det då som skiljer de här ifrån varandra? jQuery, eller den vanliga jQuery så att säga, är exakt samma sak som jQuery Mean och jQuery Slim. Enda skillnaden är att i Mean-versionerna och Slim-versionerna så är det då minifierat helt enkelt. Vi har inte med så att säga fullständiga namn på funktioner. Vi har helt enkelt gjort en minifierad version av den här jQuery. Både Mean-versionen och den stora versionen av jQuery har exakt samma funktionalitet. Det finns ingenting som skiljer dem åt. Däremot i Slim- och Mean-versionerna så finns det en hel del saker vad det gäller felmeddelanden som inte är riktigt utbyggda, eller rättare sagt de är borttagna. Allt för att få ner storleken på jQuery så mycket som det bara går. Jag rekommenderar att ni använder den vanliga, den här stora versionen av jQuery när ni håller på och utvecklar och när allting funkar och ni ska ta sajten i drift. Då kan ni byta till en minifierad version av jQuery. Men som sagt, när ni håller på att utveckla sidor, använd fullversionen av jQuery. Det blir klart smidigare på det sättet. Då får vi nämligen med alla felmeddelanden och vi får bättre debuggmöjligheter när vi håller på att utveckla våra sidor. Men funktionaliteten är mycket viktigt, precis densamma i både den stora versionen och i den minifierade versionen. Dessutom kan det sägas att det är inte så galet stor skillnad faktiskt i storlek på den minifierade och den stora versionen så att säga. Men smidigast är att ni använder den stora versionen. Så, den där JavaScript-filen, det är en vanlig JavaScript-fil, den tar ni helt enkelt och laddar ner till sidan som ni har tänkt att utveckla. Sen räcker det ju såklart inte med att bara ha filen nedladdad. Vi behöver dessutom berätta för HTML-sidan att vi vill använda oss av jQuery. Och det gör man genom att säga script source är lika med och så namnet på filen som du laddade hem. Det här är ett sätt vi kan använda oss av för att få liv i jQuery, för att få jQuery stöd på vår sida. Och det andra sättet är att vi använder någonting som kallas för en CDN, ett Content Delivery Network. Det är som så att till exempel Google har på sina servrar massvis med olika programbibliotek lagrade. De har, som ni säkerligen känner till, typsnitt av olika slag. Vi har även massvis med olika JavaScript-bibliotek som till exempel jQuery, MoTools, jQuery UI och så vidare, Angular och många, många fler. Det finns på Google servrar redan uppladdade de här olika versionerna av jQuery. Du kan helt enkelt göra ett litet anrop till den här sidan för att via CDN:en använda dig utav jQuery. På det sättet så behöver du inte ladda hem någonting. Du skriver helt enkelt koden som vi har framför oss där. Du skriver helt enkelt den koden i din HTML-sida längst upp. Och det som händer är att webbsidan automatiskt går ut och hämtar hem en viss version av, i det här fallet, jQuery.
Det här är ett sätt som jag mer och mer föredrar att använda faktiskt. Även om det kan vara trevligt att ha en lokal kopia av jQuery så är det inte helt nödvändigt. Även när det kommer nya versioner av jQuery så kommer den här versionen även att finnas kvar på Google APIs hemsida. I jQuery så stöter vi väldigt tidigt på den här magiska dollarparentesfunktionen. Dollarparentesfunktionen är en jQuery-funktion som kan hantera i princip vad som helst. Allt som har med jQuery att göra använder vi dollarparentesfunktionen för att realisera. Exempelvis här så skapar jag mig en variabel som jag kallar för L. Kanske är förkortning för element. Och det L i det här fallet är en sak som jag har skapat med hjälp av dollarparentesfunktionen. Jag skriver dollarparentes och så inom fnuttar använder jag ordet div. Jag skapar här ett HTML-element, en div-ruta. Jag kan när som helst sedan referera till den här div-rutan som L. Därför att L är namnet som jag har gett på den här. Jag kan nu använda någon append-funktion till exempel i jQuery för att lägga in den här L-grejen i mitt DOM-träd. Alltså jag har skapat mig ett tomt element och det här elementet kan jag då inserta eller ta bort vad jag vill ur mitt DOM-träd. Om vi ska titta på någon annan grej som har med dollarparentesfunktionen att göra, så dollarparentes window. Window är fönstret som vi använder oss av för tillfället för att till exempel titta på en webbsida. För att få reda på hur brett fönstret är så kan jag säga $window.width. Det här låter ju tämligen okomplicerat och det är det som är en av de många styrkorna med jQuery för att komma in på det där också. Om jag vill ta reda på hur brett fönstret är utan att använda jQuery, om vi ska använda vanilla JavaScript för att få reda på hur brett fönstret är, så finns det ett skrivsätt som man använder sig av och det skrivsättet fungerar på till exempel Google Chrome-webbläsaren. Jag kanske skriver på ett annat sätt i Firefox. Om besökaren använder Internet Explorer 10 så är det tredje sätt. Om jag vill fråga Internet Explorer 9 så är det ett fjärde sätt. Internet Explorer 8 är ett femte sätt. Internet Explorer 7 tror jag är samma som 8. Är det Internet Explorer 6 så är det ett helt annat sätt. Och Internet Explorer 5 och 5.5 samma sak. Beroende på vilken webbläsare jag använder så frågar jag hur brett är fönstret på väldigt, väldigt olika sätt. Och det här, mina damer och herrar, är riktigt tråkigt. Det är det här som jQuery hjälper till med och skulle du fråga mig vad jQuery är bäst på så är det just de här sakerna. Jag behöver inte tänka på hur man frågar hur brett fönstret, bara för att ta ett exempel. Jag behöver inte tänka på hur man frågar i Internet Explorer 6, 7, 8, 9, Firefox, Opera, Safari, Chrome och så vidare och så vidare. Jag behöver inte skriva den här satsen 8 gånger för att fråga hur brett fönstret är. Jag skriver det på ett sätt. Jag skriver det på det sättet som jQuery använder sig av. Internt efteråt så kommer jQuery att ta reda på vilken webbläsaren besökaren för tillfället använder och jQuery kommer att översätta texten window.width till det språket och det sättet som den aktuella webbläsaren tycker om. Jag skriver helt enkelt på jQuery-sättet och sen så kommer jQuery att mer eller mindre översätta eller konvertera det här till den webbläsaren som för tillfället används och fråga webbläsaren på det sättet som den webbläsaren tycker om att man ska fråga den på. Det här är enligt mig en av de absolut största fördelarna med jQuery. Jag skriver det på jQuery-sätt och sen så ser jQuery till att konvertera det här till webbläsarens JavaScript-motor.
Vi sa väl det tidigare här att vi kan nästan se jQuery som ett API gentemot JavaScript, och det här är ju ett litet bevis på det där. I det här fallet så har jag då valt ut en div-ruta, och på div-rutan säger jag .hide. Det här med att välja ut saker, det är en jättestor grej inom jQuery, och vi kommer att spendera ganska mycket av dagen med att just välja ut saker och göra någonting med saken. När vi använder oss av jQuery så använder vi i väldigt stor utsträckning den här $parentes-funktionen. I det här exemplet så visar jag hur vi med hjälp av jQuery kan göra något. Vi kan skriva en funktion som gör någonting med hjälp av $parentes-funktionen. Man brukar dock aldrig skriva som man gör i den blåa rutan, utan det man gör är att man alltid skriver som vi gör i den röda rutan där nere. Vi använder alltid det här fullständiga skrivsättet för att göra det här. Så, vad är det som står i denna röda ruta? $document, det är helt enkelt webbsidan. Och när vi surfar till en webbsida, så laddas ju som bekant webbsidans delar in och trycks in i den här Document Object Model. Den trycks in i trädet DOM. Och när DOM är färdig, det vill säga när alla komponenter i HTML-koden har laddats ner och stoppats in i DOMen, då sker en liten event. Den här eventen heter Ready. Det vill säga när HTML-dokumentet är nedladdat och vi har pluppat in alla sakerna i DOM-trädet, då är DOMen ready. När DOMen är ready, då kan vi göra saker och ting med DOMen. Vi använder jQuery som bekant för att göra saker med DOM. Tänk er själva, vi måste vänta på att DOMen ska bli färdig för att kunna göra saker. Låt oss ta ett exempel. Låt oss säga att jag i mitt JavaScript vill sätta att en p-tagg och texten som finns i den här p-taggen, den ska döljas. Om jag skriver i jQuery att det här ska döljas före den här p-taggen existerar i DOMen, då borde jag med all rätt få ett felmeddelande, va? Jag kan inte dölja ett element som jag inte ens vet om det finns eller inte. Om jag har en knapp som jag kallar för My Input Button, så kan jag inte säga till att den här My Input Button ska vara dold före jag har hämtat den här My Input Button. Det är väldigt viktigt att vänta tills DOMen är färdig med att köra sina JavaScript på DOMen. Naturligtvis. Det här är en ganska vanlig källa till errors, att man gör saker och ting med DOMen före DOMen har blivit inladdad. Av den enkla anledningen skriver vi alltid all jQuery inom den här document.ready-funktionen. Så det kommer vi att göra i ungefär alla övningar som vi håller på med här idag. jQuery har en liten filosofi. Den lilla filosofin skulle vara get elementet och act. Det vill säga vi hittar ett element och vi gör någonting med det. I det här fallet så har jag tre stycken exempel. I det första fallet så använder vi en så kallad selektor för att hitta element. Och i det andra efter punkten så gör vi någonting med det. Get, act. Vi gettar elementet som heter div och gör någonting med det. I det här fallet hide. Nästa exempel, där hittar vi elementet span och gör någonting med det. Vi appender det till våran body. I det tredje fallet så har vi en button och vi gör någonting med det. Vi klickar på knappen. Get, act, hämtar element, gör någonting med det. Dags för ett litet demo igen. Exempel 2, i det här exemplet så gör vi en knapp. Och då, när man trycker på den här knappen så dyker en text upp. Vi ska göra en annan knapp som sätter en ny rubrik.
Jag kan tänka mig att vi har en liten inputruta och så skriver man någon text i den här inputrutan och när man trycker på knappen så byter vi rubriktexten på någon stans på sidan. Och sen så som ett tredje exempel så tänkte jag att vi gör en liten lista med LI-punkter och sen så när man trycker på en knapp så ser vi till att via jQuery lägga till och skapa oss en ny punkt i den här listan och den här nya punkten appendar vi sedan till den gamla listan. Så dags att dra igång kodeditorn och skriva de där små grejerna. I det här exemplet så ska vi använda lite getters och setters för att göra saker och ting med den här texten som vi har framför oss här. Jag har tre stycken texter. Här har vi en textmassa, här har vi en textmassa och här har vi en textmassa. Vi har en lista, en rubrik och en vanlig vit text. Jag tänkte nu att vi skulle ta och kika lite grann på vad jag har skrivit för att få det här än så länge. Vi har en knapp som heter knapp textmassa och sen så har vi en textmassa. Vi har en knapp som heter knapp rubrik och sen så har vi en huvudrubrik. Slutligen så har vi en knapp lista och en lista som jag kallar för shoppinglista. Nu ska vi använda jQuery för att greja lite med det här. Det första är att vi behöver kolla om document är ready, document.ready, och om dokumentet är ready så kommer vi till en function och vad den här funktionen ska göra ska vi nu skriva här. Där har vi en parentes som landade på fel ställe förresten. Så. Det första vi vill göra är att lyssna efter knappen textmassa, så vi tar väl och kopierar den där texten, det tycker jag är mest safe. Och så vill vi då använda en selektor för att välja ut det här elementet då som heter då knapp textmassa. Om man klickar på den här knappen kommer ju händelsen klick att inträffa och det vi då ska göra är att ta hand om det här klicket, vi vill toggla texten som finns där. Så jag säger function och innanför functions tomma parametrar så skriver jag då vad jag vill ska hända. Och det jag vill är att den här textmassan som finns här under, kopierar även det där, jag är livrädd för att skriva fel. Textmassan vill vi ska togglas. Så vi skriver toggle på det där. Sparar och hoppar till webbsidan och reloadar och ser vad som händer. När jag trycker på knappen ser vi att textmassan försvinner och kommer tillbaka. På det sättet så har vi gjort en toggle på den här textmassan. Nu kommer vi till nästa knapp. Nästa grej som vi har är en inputruta som vi kallar för rubriktext. Och sen så är vi en knapp som då ska sätta den här texten som rubriktext. Återigen så gör vi det här innanför document ready. Så vi säger att knapprubrik, jag tar och kopierar även det där. Knapprubriken, när vi får en klick på knapprubriken, då ska vi köra en function och den här function ska göra följande. Vi vill hämta in rubriken och sätta rubriken. Vi hämtar in rubriken, vi kallar den för ny rubrik exempelvis. Och för att hämta in rubriken som var sedan tidigare så kan vi ju se att den här rubriken har ett ID som är huvudrubrik. Vi kopierar den här texten och nu ska vi göra en selektor som väljer ut det där. Selektorn får se ut ungefär som så här, att vi väljer ut den här rubriktexten som vi har och sen så vill vi sätta den här rubriktexten som den nya rubriken. Rubriktext heter den som den gör just nu. Den har ett value, det vill säga ett innehåll. Nu har vi hämtat in den här texten, så det vi vill göra är att välja ut målet, det vill säga vart det ska till. Den hade ju ID ett huvudrubrik.
texten är huvudrubriken ska få ett textfält. Och det här textfältet ska vi fylla med det som vi hade sparat undan som ny rubrik. Så när man trycker på knappen, när vi detekterar ett klick på knappen, kollar vi vad har rubriktexten för värde. Vi sparar undan det där. Och sen så tar vi och hittar den nya rubriken, eller hittar den här, och helt enkelt placerar texten på den där. Vi provar. Ladda om sidan och så skriver vi hejsan exempelvis och sätt ny rubrik. Och den nya rubriken sätts till hejsan. Kors var bra. I'm on fire! Slutligen har en lista här nere som vi kallar för shoppinglista. Den här shoppinglistan innehåller mjölk, bröd, smör, juice och socker. Jag måste komma ihåg att köpa även pannkakor. Vi vill appenda någonting till den här listan, så vi kopierar väl klassnamnet så vi har det. Sedan väljer vi ut våran knapp. Vi vill ju detektera knapptryckningen. Så knapptryckningen kallar vi för knapplista. Inte med stora bokstäver heller. Knapplista. På den här knapplistan så detekterar vi efter ett klick. När klicket inträffar vill vi köra en function. Och det som denna function ska göra är att först och främst hitta våran shoppinglista. Som heter just shoppinglista. Och sen så vill vi göra append på den här listan. Och det vi vill appenda till listan är ett l-element som heter pannkakor. Och så avslutar vi l-elementet också. Spara det där och hoppa till webbläsaren en reload senare. Så ser vi att vi har vår lista med saker här, och när vi trycker på knappen så lägger vi till pannkakor till listan där också. På det sättet så kan vi då använda jQuery för att appenda saker. Vi hittar shoppinglistan och vi appendar pannkakor till shoppinglistan. Den kloka undrar nu vad som händer om vi klickar på knappen igen. Och svaret borde vara att vi, precis som vi anar, appendar pannkakor till listan. Vi kan appenda massvis med pannkakor till listan. Varje gång vi klickar på knappen så appendar vi en ny omgång pannkakor. På det sättet så kan vi då använda getters och setters för att sätta nya rubriker och lägga till saker i listor och så vidare.